Ja, då är Johan Giesecke tillbaka för att svara på era frågor. Vi får in tusentals om coronaviruset varje dag. Och här har vi några av dem. Ska vi börja direkt, Johan? Finns det någon poäng för folk som inte är i riskgrupp att begränsa sitt sociala umgänge? Till exempel resa inom Sverige, gå på bio eller nattklubb och sånt där. Det undrar Tove. Ja, jag tycker att man behöver inte resa runt i onödan. Jag tycker att gå på nattklubb verkar äventyrligt. Nej, man ska skära ner på sitt sociala liv så mycket som går. Sen, som jag sa förut, det viktigaste är att de som har symptom är sjuka, att de stannar hemma, för då smittar de ingen. Mm. Men generellt, även om man känner sig krysa, överdriv inte dina sociala... Nej. Inflyktsfråga. Tror du att det kommer komma hårdare förbud? I Österrike begränsar de nu samlingarna till 5 personer. Nej, jag tror inte det. Nej. Vi går vidare med Willes fråga. Vilka är de framtida konsekvenserna när man slutar testa individer för covid-19? Är statistiken inte längre viktig att föra? Och blir inte dödlighetsprocenten missvisande om man slutar testa folk? Jo, det är rätt. Matematiskt är det rätt. Det som kommer som inte riktigt går ännu. Än så länge kan man inte testa en person för att se om den personen har haft covid-19. De testerna bara har. Bara har, precis. Man kan säga att du har just nu, men man kan inte säga att du hade för 2 veckor sedan. De testerna är på att tas fram, men när de finns, då kommer man testa slumpmässigt urval av svenskar och se hur många har haft den här sjukdomen. Så då vet man ungefär hur många som har varit smittade. Hur snabbt kan det komma? Inom veckor. Okej, okay. Så man kommer kunna rätta till liksom statistiken i efterhand då, helt enkelt. Det kommer också svara på den här viktiga frågan. Kan man ha det här utan några som helst symptom? För då kommer man hitta folk som man säger, blodprovet visar att du har haft covid-19. Och jag var aldrig sjuk. Nej, jag var aldrig sjuk. Men i Sydkorea har man ju att man testar 20 000 personer om dagen. Ja, ja. Så det är ju en helt annan strategi. Ja, de har valt en annan strategi som verkar fungera där. Mm. Men om det fungerar där, ska inte vi ta efter den då? Nej, men det finns flera strategier som fungerar. Okej. Okay. Vi fortsätter. Frans undrar, när allt blåste över, finns det en utveckling som innebär att vi bör förvänta oss fler eller frekventare fall av virusspridning i framtiden? Om andra virus alltså? Ja. Ja, det är inte så himla lätt att svara på. Man kan säga generellt för smittsamma sjukdomar är befolkningstäthet. Och vi blir fler och fler människor på den här planeten. Det är ju ingen slump att de här sjukdomarna börjar i ett av jordens folktätaste områden. Epidemier som startar på Grönland, det tror jag inte kommer att hända. Så att i och med att vi blir fler på jorden så är svaret nog ja på den där frågan. Mm. Det kommer att bli fler. Ja, Rosmarie från Costa del Sol skriver så här: hej TV4, nu är det väl dags att öppna ögonen. 4 frågetecken efter det. Jag är svensk medborgare men bor i södra Spanien sedan ett antal år tillbaka. Här råder nationellt utegångsförbud. Man straffas med böter vid överträdelse. Varför agerar Sverige så lamt? Nej, som jag sa förut, det viktigaste är att den som känner sig sjuk ska vara hemma. Punkt slut. Så du tycker inte att Sverige agerar lamt? Nej, därmed? Du håller inte med beskrivningen? Jag håller inte med om det, nej. Okej, Rosmarie, där hade du Johans svar. Vi fortsätter med Alec. Den brittiska regeringen kommer inom kort att be alla invånare över 70 att isolera sig i flera månader. Är det en bra idé? Finns en liknande handlingsplan i Sverige? Och för de som är dementa måste även deras assistenter i så fall isoleras? Jag kan inte riktigt svara på det, men den sista biten med assistenter, det får man fundera lite på. Folk som vårdas i hemmet och kräver mycket personliga assistenter eller olika typer av sjukvård i hemmet. Kan man fortsätta ha det så framöver, eller ska man samla ihop de här människorna som behöver vård, tillsyn, kanske respirator hemma? Att man samlar dem så att assistenterna inte behöver vara riktigt lika många per person. Förstår jag vad jag menar? Mm. En assistent kan kosta 3 personer. Kanske. Men menar du det temporärt eller att det är ett sätt att man får se över det rent generellt för framtiden? Nej, nu i den här situationen. Okay. Men kan inte det vara en tanke också att istället för att hela samhället ska isoleras och sätta sig i egen hemmakarantän, att de som är i riskgruppen isolerar sig? De är ju många färre. Mm. Ja. Jag vet inte riktigt hur det ska gå till, men det är en möjligt sätt att göra det på, ja. Tror du att det kan bli något sånt framöver, precis som den brittiska regeringen har infört? Jag kan inte svara på det. Nej. Var det en fråga som var för svår även för dig? Trodde jag inte att vi skulle komma till. Vi går vidare med Sofia som skriver, ja, det är återkommande, den här skolfrågan. Kommer Sveriges skolor att stängas nuläget, men sen även om du tittar några månader framåt? Det beror på hur väl politikerna kan stå emot trycket från omvärlden. Om väldigt många skriver att skolorna kan stängas, någonstans måste de vilja ge upp. Men det är fortfarande en dålig idé. Och vad tror du om våra politikers möjlighet? Hittills har de visat politiskt mod, tycker jag. Så du är nöjd med politikerna i skolfrågan än så länge då? Ja.
Vi fortsätter med många så här generella tittarfrågor som kommer in hela tiden. Tittarna tycker att det är väldigt otydligt. Vilka är riskgrupperna? Okej, äldre har vi hört, men vilka mer ska vara extra försiktiga? Äldre och de som har kroniska sjukdomar, hjärt-kärlsjukdom, lungsjukdom, sockersjuka, diabetes. Det finns en lång rad med sådana. Jag tror man hittar dem på Folkhälsomyndighetens hemsida. Okej, där finns en hel... Där finns en lista som är ganska lång faktiskt. Okej. Mm. Vi tar vidare här när det gäller de medicinska framstegen gällande botemedel. Hur ser prognosen ut? Man testar flera antivirusmedel redan och ser om de fungerar. Hittills har man inte hittat något som är riktigt bra. Vaccin kan man hoppas på, men det kommer att ta 1,5 år innan det finns ett vaccin. Men det finns försök med medicinering mot infektionen. Mm. Och då är det mer att behandla symptomen då än att liksom, för vaccinet är ju att liksom, okej, då tar vi bort det. Men när det gällde svininfluensan så var man ganska tidig på att testa med människor att den kanske inte tog hela den långa processen som det bör göra. Vågar man göra om det misstaget om du tolkar det rätt? Nej, jag tror att man kommer vara försiktig. Och där är en annan sak med svininfluensan, att det finns en genväg för influensavaccin. Så de här läkemedelsverket, processen att börja använda ett nytt influensavaccin går mycket fortare än för alla andra vacciner. Mm. På grund av influensapandemierna som har varit. Man har gjort ett snabbspår för att godkänna just influensavaccin. Okej, okay, tack så mycket Johan Giesecke. Det var det vi hann med tittarfrågorna för idag. Vi kommer alltså fortsätta med det här varje dag i Nyhetsmorgon framöver med att ställa era frågor till experter. Så tack för att ni skickade in dem och tack för att du svarade så väl. Nu tar jag tillbaka de här frågorna. Du får någon med. Bra, tack. Ha en fortsatt fin dag.